Hej, mitt namn är Paul Smera. Jag jobbar som aktiemäklare på Pareto Securities. Och med mig har jag Fredrik Moregård som är verkstadsanalytiker på Pareto. Hej Fredrik. Tjena. Fredrik, vi har gjort en uppdatering av vår Swedish Small Cap Select-portfölj. Ett urval av våra top picks inom svenska small cap-sektorn. Ett av bolagen som är med i den här portföljen är ju Mips, där du har bevakning på dem. Köprekommendation med riktkurs 245 SEK. Berätta gärna lite mer om bolaget, men främst liksom hur du ser varför de är med i vår portfölj. Så Mips har tagit fram en produkt som är ett rotationsskydd som man sätter in i hjälmar, cykelhjälmar och skidhjälmar och även andra typer av hjälmar. Som egentligen minskar risken för hjärnskakningar och andra typer av allvarliga hjärnskador som ett resultat av rotationsvåld mot huvudet. Och man har en väldigt skalbar affärsmodell där man licensierar den här produkten till olika hjälmtillverkare och samtidigt som man har en väldigt stark brandingstrategi. Så det är väl liksom en väldigt skalbar affärsmodell med väldigt hög tillväxt där man är världsledare egentligen. Så det är en stor anledning till att vi har med Mips i den här produkten. Precis. Och det har ju hänt en hel del. Vi har gjort andra klipp tidigare om bolaget. De har kommunicerat hur de ser på framtiden i sin CMD nyligen. Vad tror du om caset framgent? Vad är det som kommer driva på det? Ja, men det är ju tillväxt och det är ju framförallt i två ben. Det ena är att man fortsätter att addera fler varumärken. Redan idag så har man de allra flesta stora varumärken inom cykel- och snökategorierna som kunder som man levererar in till. Men det finns fortfarande hjälmvarumärken framförallt i andra vertikaler som är inom motorcykel, inom säkerhetshjälmar men även såklart inom cykel och snö som man kan fortsätta att addera. Det andra benet då som ska driva tillväxt, det är ju att man fortsätter att öka penetrationsgraden i modellerna hos de här kunderna man redan har. Det vill säga om du är ett stort hjälmvarumärke och du tar in Mips, du kanske gör det på en tredjedel av din modellrange till en början. Och då handlar det för Mips nu om att penetrera hela den liksom modell rangen som de stora varumärkena har. Går du att definiera på något vis vilken del var den här rangen där de inte har penetrerat så pass väl? Är det någon särskild sektor eller så? Nej, men det finns ju penetration att driva i alla vertikaler. Men framförallt så när det handlar om att ta in nya varumärken så ser jag att det framförallt handlar om motorcykel och även säkerhetshjälmar som är liksom de två största kategorierna faktiskt också där Mips idag har en ganska liten penetrationsandel. Så det finns mycket liksom utrymme att driva tillväxt där och med tillväxten så kommer skalbarheten i affärsmodellen också. Och hur ser penetrationen ut i de områden där de har bra business i dagsläget? I cykel och snö så ligger man, som vi estimerar, någonstans 15-20% av marknaden eller av sin målmarknad som man har kommunicerat. Medans penetrationen på motorcykel och även inom säkerhetshjälmar är liksom försvinnande låg. Så där kan man se en väldigt stark potential framöver. Absolut. Perfekt. Och för att ta del av en mer utförlig genomgång av bolaget så kan ni antingen gå in på www.paretosec.se eller ta kontakt med er mäklare. Tack för genomgången, Fredrik. Tackar.